Hallå alla sommarlovskompisar. Hoppas att det är gött med er. Alltså jag håller på att måla lite stenar här. För dagens sommarlovskompis är riktigt bra på att måla såna här. Så jag tänkte faktiskt ta och impa lite grann med mina konstnärsskills. Oj, nu har jag kladdat lite. Så kan det bli. Ibland är det liksom skönt att bara vara två stycken. Så idag är det bara jag och sommarlovskompisen. Så blir det inte sånt himla halabaloo. Kan jag tycka är lite skönt faktiskt. Och det tror jag att dagens sommarlovsgäst också tycker. Nej, nu tar vi och sätter igång. Och här kommer hon, dagens sommarlovsgäst, Freja! Hej Freja! Hej! Välkommen till sommarlov. Tack så mycket. Du, tittar vad jag har förberett här. Wow! Eller hur? Du, jag har förstått att du älskar liksom att måla på stenar. Varför gör du det? Jag vet inte, men färgen fäster väldigt bra på stenar. Och så kan det vara lite lättare att komma på vad man ska måla. Ah, så om man jämför med att måla på ett papper liksom, så är det enklare att måla på sten. Liksom. Ja, för om den har till exempel en speciell form. Bara, men det där ser ut som en avokado. Ja, men då målar jag en avokado på stenen. Då håller man på så. Vad tycker du om den här då? Det är en gubbe. Den är jättefin. Tycker du att den är fin? Ja, om man ser det på ett speciellt sätt så ser den ut som en robot. Ah, just det. Den är liksom lite fyrkantig så här. Ja. Du, tar för dig lite. Du kanske vill ha lite penslar och måla med och sådär. Vet du, det är inte första gången du är med i sommarlov. Du var ju med även förra året. Ska vi ta och titta lite på hur det kunde se ut? Ja. Ja, det gör vi det. Kul! Det var jättefin. Och vad ser du på en min räv. Då? Är du så snabb på det här? Jag fattar inte hur du gör. Vänta. Men ser du inte? Jag såg det direkt. Ser du inte nosen och hela så här och så här nu ögonen. Ser jag! Ja. Oh, wow! När man tänker på det så är det rätt tydligt. Ja, det är jättetydligt. Ja, häftigt! Så här, den gömmer sig i buskarna här. Ja, just det. De gröna buskarna. Ja. Oh, wow. Okej, vi hänger upp de här. Jag kan hjälpa till. Så gör vi varsitt papper till då. Ah, du hängde liksom lite grann med Alex där. Ja. Och när han höll upp ett papper så där med bara lite olika färger så såg du en räv. Ja. Är det så liksom att du bara ser du lite färger så ser du liksom en figur liksom? Ja, ungefär. Ja, vad fräckt. I år på sommarlov så har vi kompistema och man kan ju hänga med många kompisar eller bara några få. Jag tänkte vi skulle prata lite om det här med att ha kompisar. Mm. Och förra året på sommarlov så förutom att liksom visa att du kunde se sig figurer så pratade du också om hur det är att ha autism. Ja. För du har ju autism. Mm. Vad är det för någonting? Vad är autism? Ja, det är ett annorlunda sätt att vara på där man kan behöva lite stöd. Ah, okej. Okay. Och vad innebär autism för dig? Jo, till exempel om jag har köpt ett nytt klädesplagg och sätter på mig det så måste jag klippa bort lapparna för det känns väldigt mycket på min kropp. Mm-hmm. Och så om någon tappar något i klassrummet så är det alltid jag som hittar den först för att jag ser verkligen liksom så här små detaljer. Ah, så om jag skulle tappa något så skulle du kunna hitta det väldigt snabbt? Liksom. Ja, förut så försökte jag räkna blommorna faktiskt här. Är det sant? Ja. Hur långt kom du? Där borta vid sjön bara där. Det måste ju vara tusentals blommor här alltså. Nej, det var bara 35 på det stället. Mäktigt! Du, hur går det med måleriet då? Vad blir det? Ja, jag håller på att göra lite olika saker här. En blomma, lite glass här och sånt. Stiligt! Det där är ju superstiligt. Jag tänkte att vi här på morgonen nu skulle ta och liksom titta på lite film faktiskt. Ja. Gillar du film? Ja. Dagens filmer är de här. Kom Ketchup är först ut. Sen blir det Robin Hoods Rabalder och Rackartyg. Och så avslutar vi med Jobbigt läge. Vi kan väl släppa Kina lite. Men här är det inte jobbigt läge. Vi är i liksom konstnärstagen här. Jag har i och för sig inte kommit så mycket längre med min robot. Nej. Men den där blomman där börjar bli väldigt stilig. Nu blir det Kom Ketchup. Kolla här. Kom Ketchup alltså. Alltså, och titta på de här då. Ta-da! Alltså, vilka konstnärer va?
Ja, den här glassen här är ju din. Ja. vad läckra de blev, eller hur? Mm. Du, nu står vi här vid kompisplanket. Och här finns ju massa bra liksom, tips och idéer om vad som är en bra kompis. Liksom. Ja. Är det någon här som du tycker är lite så här extra bra som du skulle vilja liksom, lyfta fram lite? Mm. Det finns så himla många bra, ja, så jag måste bara välja någon bra. Mm. Jag gillar den här. Den, ja. Få vara med. Ja. Så ingen ska känna sig utanför liksom. Just det, att man ska få vara med. Den här tycker jag är lite härlig också. En bra kompis fiser inte i en trång garderob när man har gömt sig där tillsammans i kurragömma. Och vem har kommit på den då? Ja, men det är lite osäker på, men jag tycker den är fantastisk, eller hur? Det är ju ganska skönt om man låter bli. Ja. Du, vad brukar du och dina kompisar hitta på då? Ja, vi brukar gå ut med min hund till exempel. Vi brukar spela, men för mestadels göra slime. Ah, slime. Mm. Och nu råkar jag veta att du har förberett lite slimefix som värsta tv-kocken gör, eller hur? Ja. Ska vi gå till Buster? Ja. Ja, för där är det lite fixat ju. I och för sig, på tv-kock, alltså när tv-kockar liksom gör, då brukar man ju kunna käka grejer. Ja, man kan göra det med resten av slimet också. Kan man det? Ja, men tror jag tror inte det är så gott. Nej, du tror inte det. Nej, det tror inte jag heller. Då ska vi se här. Här har vi ett recept, va? Aha, ja, jag har klarat det där. Just det. 3 deciliter kallt vatten. Ja, här är vatten. Okej, ska vi sätta igång eller? Ja. Då ska vi se. Så här är vattnet. Det är vattnet. Ska jag hälla och du hålla? Ja. Okay. Håll över då. Det är... ja. Okej. Okay. Plattan är väl inte på nu, va? Nej, än så länge är den inte på. Vad bra, så jag inte bränner. Nej, det är det. Men du, hur vill du ha det liksom när du hänger med kompisar? Ja, jag vill inte att man, om man till exempel har bestämt någonting och så ändras det alltså med planerna att man har sagt ja, men vi gör det här och så blir det inte som man har sagt. Då kan det bli väldigt jobbigt. Ah, så att man håller sig till planen? Ja, och så kan det vara lättare att hänga en kompis i taget. Ah, okej. Okay. Varför är det så tror du? En kompis åt gången? Jo, men det är lättare och det blir mer bråk liksom. Om man är fler? Ja. Mm. Okej, nu ska vi se här. 2,5 matskedar potatismjöl också. Potatismjöl. Här, du kan hälla. Jag häller. Vad brukar ni bråka om då när... Det var denna, va? Ja, det stämmer. 2,5. Vad brukar ni bråka om då när ni är fler liksom? Ja, men om att man ska få vara med. Du, det där är 1,5, eller hur? Ja, det är det. Frågan är om du ska gräva ner här och ta en här. Ja. Gör det. Ja, alltså, så det ni bråkar om det är det här att inte ska få vara med. Ska jag ta en då? Ja, ta en nu. Exakt. Nu är vi i rätt här. Ska du eller jag vispa? Du kan vispa. Okay. Oj, det satt sig lite i botten. Ja, man kan få vispa ganska hårt. Men du, när ni bråkar då om att man inte får vara med. Nu ska jag starta den här. Oj, hör du? Nu startar plattan här. Ja. Hur brukar ni lösa bråken? Jo, vi brukar ses och inte ta det på sms för att då så kan det bli lite svårt att se om man är glad eller ledsen eller så. Och så är det ju alltid bra att hjälpa med vuxen. Ah, just det. Vad kan den vuxna liksom hjälpa till med, tycker du? Jo, om man liksom säger så här och så börjar man bråka när man försöker lösa det, då kan ju den vuxna säga, men stopp, nu ska vi försöka fixa det här på riktigt nu liksom. Ja, att den hjälper till att strukturera upp. Ja, exakt. Ja, bra tips. Jag tror många där hemma kan känna igen sig att när man är flera som ska leka så kan det bli lite mer bråk faktiskt. Ja, det hoppas jag, så jag inte är ensam liksom. Nej, det är det definitivt inte. Jag känner igen mig. Ja. Du, vad har vi mer här då för ingredienser som ska i? Vatten, potatismjöl har vi haft i. Olja. När du har rört om och den har börjat formas sig lite så tror jag man ska i olja och sen har man karamellfärg. Okej, då är det snart dags för det. Ja. Men då ska vi njuta av lite film då. Ja. Ja, då gör vi det. Här har ni Robin Hoods rabalder och rackartyg. Alltså vilken tur att hönan liksom visade vägen till lundgången så att de hittade kungen. Ja. Ja. Okej, vi är klara med slimet. Mm-hmm. Ja, så är det ju. Och vi har liksom gömt det lite här för det ska bli en liten överraskning för er. Ska jag göra en trumvirvel? Ja, så kan jag dra bort det. Eller hur? Vänta, då ska vi... Oj, ska vi se här. Mina damer och herrar! Vänta. Här har vi det! Slimet! Frej och Marcus Slime! Alltså, så snyggt alltså. Du, här har vi det, ja. Blått, grönt, gult, rött. Så stiligt. Vad gör man nu med slime? Ja, men ta upp den. Okej. Okay. Och så liksom bara...
greja lite med den liksom. Ja. Är det så här du brukar göra när du har gjort slime? Ja, fast jag brukar inte göra sånt här slime ofta för då måste jag vara med mamma vid spisen och så. Ah, okej. Okay. Så du gör ofta lite annat slime också så man kan göra andra grejer med kanske. Men du, vad härligt. Ska vi prova att göra lite olika grejer då? Nu ska vi se här. Sätter vi igång. Det här är, jag börjar med skägget. Det är det stilligt. Ja, snyggt. Och här, den här kallar jag för pizzabagan. Oj. Hoppsen. Och det här är peruken. Vad tror du? Matchande tröja. Är det matchande tröja? Ja. Eller här. Taxöron. Det är sånt man kan göra med det här. Du tycker det är tveksamt? Okej, okej. Okay. Vi avslutar ändå med snor från näsan. Grönt snor. Så man får, liksom, oj! Okej, men man kan göra lite vad som helst då med slime helt enkelt. Ja, det blåa slimet flög iväg. Ja, det flög iväg. Jag ber om ursäkt för det. Här borta är det. Ska vi se. Nej, men det blev lite... Det är lite smutsigt så där, kanske man får tvätta. Men du, varför gillar du att göra slime? Ja, men det är liksom roligt att få en liten gegga och sen så rör man ihop och så blir det bara en liten klump som de här. Ja. Det är ju väldigt härligt att sitta och klämma på. Du, vad heter du? Det är så roligt att du är här den här morgonen och är vår sommarlovskompis. Ja, det är kul att vara. Men du, är du med i kompisklubben? Nej. Är du inte det? Nej. Är det sant? Ja. Nej, Freja, det måste vi ju ordna, eller hur? Ja. Ja, kom, det fixar vi. Häng på. Alltså här borta, du måste se. Oj. Det finns så mycket härliga grejer som man kan göra så här kompisarmband med. Och det finns egentligen inga regler för kompisarmbandet förutom att det ska vara gult. Det är det enda liksom. Har man ett gult armband, då är det ett kompisarmband. Vad tycker du, har du någon plan här för vad du vill göra för armband liksom? Den här är ju fin, den här tråden. Den var lite pastell liksom. Mm. Och de pärlorna. Just. Och de. Och alla. Tycker du att jag ska liksom ändra på min någonting? Det gör det som du vill, den är fin nu också. Tack. Men jag funderar på att kanske ändå piffa till det med någon blomma kanske eller någonting. Det är trevligt. Och titta vad jag har här då förresten. Här har jag en bild på dig och vem är det mer vi ser? Min bästa kompis. Och vad heter din bästa kompis? Nomi. Nomi. Eller Nomianna, men man kan säga Nomi. Okej. Okay. Det är som ett smeknamn då, Nomi helt enkelt. Ja. Och brukar ni göra slime och sånt då? Eller vad? Ja, ibland gör vi slime. Och ibland... Du sa ju också att ni går ut med hunden va, och sånt där. Ja, vi gör lite olika saker. Här kanske jag ska sätta dit där. Alltså ni är ju många som skickar in bilder på er tillsammans med era kompisarmband. Vi ska få se, här har vi till exempel ett gäng här. Doris, Alfred och Molly med sina kompisarmband här. Ja, läckert. Och sen har vi Jacqueline, Alda och Amelie och Elmer. Men också med kompisarmband. Vilket gäng, alla med i kompisklubben. Och här, Aron och Adrian som är 8 och 7 år, som också har kompisarmband. Läckert, läckert. Ja, hur går det, Freja? Ja, jag har precis försökt göra en knut så jag ska börja en och här. Just det, nu ska jag ens få dit den här. Kanske struntar i blomman. Ja, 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 det är som det. Den är snygg som den är, tycker jag. Ja, nu drar vi till Kranmedelskolan där de får ett besök. Titta här. Alltså, den där Jam 97, alltså. Vilken typ, alltså. Ja. Nej, så gör man bara inte. Så skulle vi aldrig göra. Det skulle vi inte, faktiskt. Du, alltså, nu är man ju nyfiken på ditt kompisarmband, alltså. Så här ser ju mitt ut. Hur blev ditt? Visa upp det ordentligt. Wow. Alltså stiligt som med varannan liksom pärla på ett sätt och på ett annat. Mm. Wow. Här bakom oss så har vi ju kompisklubben-tavlan. Här finns det liksom massa olika så här kompisregler. Mm. Och vi har här uppe då att man ska vara bra på att lyssna på sin kompis. Var kompis med dig själv. Man ska peppa. Ställa upp. Var schysst mot djuren och naturen. Låt nya kompisar vara med och vara schysst.
Och det är ju så att våra tisdagskompisar, som ju du är idag, Freja, de brukar få vara med och liksom komma med en sån här regel. Och idag tänkte jag faktiskt att det skulle vara den sista regeln som du kommer med. Har du klurat ut någon? Faktiskt. Du har det. Får man se, man blir nyfiken med sådär. Okej, vad står det här då? Ska vi se. Oj, upp på det. Låt andra vara som de är. Just det. Hur tänkte du när du valde den regeln? Ja, jag vet inte. Jag bara sa ren fakta. För att det är viktigt att man ska vara den man är. Och man ska vara stolt över det. Jag håller verkligen med. Den smäckar vi upp här på väggen, eller hur? Du, om jag har en kompis som har autism, är det liksom något särskilt sätt du tycker att jag ska vara på mot den kompisen då? Ja, du borde lyssna på vad den tycker är viktigt, som den tycker är svårt, som du borde tänka på, men du behöver inte göra det till värsta stora grejen, för vi alla är ju lika värda. Ja, såklart. Så, men ändå så här, man kanske ska lyssna lite extra liksom. Ja, men vad tycker du är svårt då, liksom så? Och såklart, alldeles oavsett om man har autism eller inte har det, så är ju alla människor precis lika olika och lika. Ja. Eller hur? Ja. Så alla är ju unika på sitt sätt. Liksom. Ja. Post. Alltså, vi måste ju bara gå och spana in här. Kanske är det lite så här kompistips vi får in. Man undrar ju var posten kan vara. Ja. Kolla den här. Den här var tom. Den är. Den var tomt. Nej. Ah, hey. Hittar du också? Hitta exakt samtidigt. Ja. Okej, ska du eller jag börja? Jag kan börja. Ja. Okej, vad har du? En bra kompis låter alla vara med och bestämmer vilken film de ska kolla på när det är fredagsmys. PS, min pappa väljer alltid jättetråkiga och supergamla filmer. Nora 8 år, Upplands Väsby. Alltså, det är skärpning på den där pappan. Alltså. Ja. Jag får lyssna in lite vad de andra vill titta på, tycker jag. Alltså. Ja. Men det kan vara svårt, tycker jag, faktiskt att välja film tillsammans. Ja, det finns ju himla många. Ja, det finns väldigt många att välja på. Alltså. Jag tycker att en bra kompis fortsätter vara ens kompis även om man börjar bråka. Detta skriver Samuel, 8 år, från Umeå. Vad säger du om den? Ja, den var bra, för om man liksom bråkar så kan man fortfarande hålla upp humöret så den andra inte blir mer arg. Just det. Sant. Och även om man bråkar lite sådär också, så kan man ju kanske komma över det. Så kan man vara vänner sen. Det är inte så farligt med lite bråk ibland. Liksom. Nej. Men det är skönt att komma över det. Det är ju tråkigt att bråka, tycker jag. Ja. Okej, vad har du mer då? Om en kompis har bakat rulltårta som smakar äckligt kan man ändå säga att rulltårtan var god. Så att kompisen blir glad. Om kompisen bakar något äckligt nästa gång också kan man ge tips på recept. Filippa, 9 år, Köping. Ja, just det. Ja, så att även om det inte smakar så här supergott så kan man... Tack så mycket för den. Här är ett bra recept på en annan kaka som också är god. Ja. Här kom det receptet av en händelse. Ja. Okej, här står det så här då. Bra kompisar gör inte 1000 nålar och ger inte handdukssnärtar. Ah. Detta skriver Håkan, 8 år, i Eskilstuna. Vet du vad 1000 nålar är? Ja, det är så när man vrider handen. Så gör det ont i huden liksom. Ah. Och handdukssnärtar, det är ju såna... Man tar så handduken och sådär liksom. Kan göra ganska ont faktiskt. Nej, men det håller jag med om, Håkan. Hörru, Freja, det har varit så otroligt härligt att hänga med dig idag. Ja, det har varit roligt. Visst har det varit. Hoppas att ni där hemma också har haft det härligt och att ni har njutit av filmer och sådär tillsammans med oss här på sommarlov. Hörrni, ta hand om er. Hej då!